Under den här tiden vi har varit i Srednikolymsk nu, 6 veckor, så har det varit mellan 45 och 50 minusgrader hela tiden. Och vi i likhet med alla andra har ju ägnat all tid att försöka undvika att frysa så mycket som möjligt. Och trots att Srednikolymsk är ett modernt samhälle där man eldar upp de flesta hus med kol, ved och olja, ändå skrapar man under ytan så är det tusentals år gamla traditioner och en andevärld som tyr det hela. Det var den unika akuthästen som förde akuterna till det här området från Centralasien för en 350 år sedan. Och hästen är en av de viktigaste gudarna som finns i akutens andevärld. Idag finns det över 5000 vilt levande akuthästar i det här området. Och de föder sig i stort sett helt själva året runt. Nu för tiden så täms hästarna mest för att användas till långa jaktutflykter eller för att hämta hö, ved eller is till dricksvatten, eftersom det inte finns något rinnande vatten nu under vintermånaden. Vasili är som en symbol för en akutisk cowboy. Han är en tuffing och räds inte kylan och lever på att jaga och fiska. Alla hans kläder kommer från naturen själv. Och de tillverkas av hans mor och farföräldrar helt och hållet. Reiten och tillverkningen är den där dacken. Vasilis föräldrar Elena och hennes make har varit renskötare större delen av sitt 70-åriga liv. Men har flyttat in till Srednikolymsk nu när de har gått i pension för att se efter barnbarnen. Och varje dag arbetar de tillsammans med att tillverka renskinnstövlar, som är en traditionell sysselsättning för mor- och farföräldrar i alla jakutska familjer. Och det tar en 4-5 dagar att tillverka ett par riktigt fina renskinnstövlar. Men varje dag så längtar de bägge ut till det fria livet i vildmarken och gåtan. En sak är säker. Längta inte tillbaka ut i friheten just nu. Att leva dygnet runt i 50 minusgrader är en mardröm. Och just nu väntar minst en månad till av det här lidandet.